Och sedan sista här då. Då har jag 3y kvadrat. 3y kvadrat. Sedan har jag plustecken. Sen har jag den här tvåan före parenteserna. Och då kan man göra på lite olika sätt. Antingen så multiplicerar man in tvåan i den ena parentesen. Alternativ två är att man gör multiplikation mellan parenteserna först. Och sedan multiplicerar man det resultatet med två. Och det är det vanligare att man sättet att göra det här på. Eftersom att det blir lite skillnad om det skulle vara upphöjt till 2 här. Och då finns risken att man gör fel om man multiplicerar in tvåan i en parentes när det ser ut så här. Så jag låter tvåan stå kvar utanför. Sådär. Och sedan så löser jag det här med hjälp av parentesmultiplikation. Så jag tar 3 gånger 4, det är 12. 3 gånger minus y, det är minus 3y. Y gånger 4, det är 4y. Och y gånger minus y, det är minus y i kvadrat. Minus y i kvadrat, sådär. Jag har 3 stycken y kvadrat plus 2, parentes. Och så snyggar jag till det som finns här inne. Det är 12 plus y minus y kvadrat. Minus 3y plus 4y, det är ju y här. Så. Sedan multiplicerar jag in tvåan med samtliga termer in i parentesen. Då får jag 3 stycken y kvadrat plus 2 gånger 12, det är 24. 2 gånger y, det blir plus 2y. Och sen blir det minus 2y kvadrat. Sådär. Så 3y kvadrat minus 2y kvadrat, det blir 1y kvadrat, sådär. Sen då har vi tagit hand om dem. Sedan har vi 2y. Och sedan har vi 24. Sådär.